Tobias var rätt nervös för den här resan. Hen hade varit ute och kampat förr, men då hade varit med sällskap och mest över en helg. Hen hade aldrig varit ute i skogen så här länge. Där skulle inte vara någon slags wilderness challenge, utan Tobias ville bara njuta av den jämtländska hösten. Ställa sig frågan, varför gör man det här? Istället för, hur gör man det här? Hen tyckte det kunde vara intressant att göra den här resan i tystnad. Inte samtala med någon under hela tiden. Ensam med tankarna. Det blev verkligen en utmaning, men inte alls på det sättet som hen trodde. Det här är Tobias dagbok från den tiden.